Hadith 3 Abdullah, Umar Ibn al-Khattabs son, anhuma, berättar att profeten Muhammed sa det. Islam är byggd på fem. Att vittna om att det inte finns någon gud förutom Allah och att Muhammed är Allahs sändebud. Att utföra bönen, betala Zakat, vallfärda till Kaaba och fasta i månaden Ramadan, återberättar berättad utav Bukhari och Muslim.